Behöver världsekonomin en detox, alltså en rejäl lågkonjunktur för att renas från olönsamma företag och lågproduktiv teknik? Eller bör vi tvärtom vara glada för att lågkonjunkturen kan ha blivit ett utrotningshotat ekonomiskt djur? Du lyssnar på Världsekonomin. Hej på dig, Claes. Hallå, Katrin. Hur mår du? Jag mår bra. Den här veckan är jag hemma hos mig själv i Storbritannien och den här veckan är det Remembrance Day. Har du tänkt på det? Inte kommit ihåg faktiskt. Nej, det är jättestort här i Storbritannien. Alltså årsdagen av första världskrigets slut när man hedrar och minns alla soldater som dött i krig. Det är vallmor överallt, symbol för det här. Det är en stor sak i alla skolor. Det är 2 tysta minuter på de flesta arbetsplatser. Ja, det här med första världskriget är jättestort här i Storbritannien, vilket man inte förstår riktigt tycker jag förrän man bor här. Men då förstår man det. Det krävde ju nästan dubbelt så många brittiska liv som det andra världskriget. Men jag har tänkt lite på det här med... Veterans Day i USA också. Så att, ja, det är stort. Det är väl liknande. Ja, absolut, absolut. Men just det här första världskriget, fokuset den här veckan har fått mig att tänka på den här aspekten av första världskriget som var den här tanken innan kriget att det kanske inte var så dåligt med ett krig. Eller hur? Det hade inte varit krig på vår kontinent ganska länge, tänkte man sig. Det behövdes kanske ett rejält krig för att rensa luften. Det var många intellektuella som tyckte och tänkte så på det sättet. Och det är den här väldigt tragiska verkligheten sen av de här unga soldaterna som ganska glatt, många av dem ändå går ut i kriget i september 1914 i tron att de kommer att komma hem till jul och sen blir det istället detta fruktansvärda helvete i skyttegravarna i 4 år. Men den här idén om att... Om rening. Om rening, precis. Rening genom katastrof. Onekligen otroligt destruktiv när det gällde första världskriget. Men den har ju dykt upp igen i den ekonomiska debatten den här veckan. Senaste numret av The Economist, Claes, argumenterar de bland annat för detta. Ska vi dekomponera eller packa upp den här idén? Idén, precis. Världen behöver en rejäl lågkonjunktur för att, liksom rensa luften. De skriver att lågkonjunkturen kan ha blivit ett utrotningshotat djur. Stämmer det, Claes? Alltså jag tror att en del av våra lyssnare kommer nog kanske inte sätta kaffet i vrångstrupen, men fundera på, vadå, vi har väl lågkonjunktur? Så att det beror på vilka glasögon man har på sig. Jag tänker att artikelförfattaren möjligtvis tittar mest på amerikansk ekonomi för att vi har ju haft en europeisk ekonomi som har utvecklats svagare än den amerikanska. Men fair enough. Det man kan peka på är att i Europa som helhet i alla fall, i euroområdet så är arbetslösheten låg precis som den är i USA. Det gäller ju inte Sverige. Den är inte skyhög i Sverige, men den är ju högre än vad vi tror den kan vara långsiktigt. Så att det här med, vi skulle ju snarare beskriva Sverige som att vi är i någon typ av mild lågkonjunktur. Så att på det sättet så kanske det just det där resonemanget inte funkar överallt. Men det är ju definitivt inte den typen av kanske katarsis som artikelförfattaren efterlyser som gör att man får det här reningsbadet och den kreativa förstörelsen. Men värt att påminna sig om att det inte är samma överallt. Och den amerikanska ekonomin har ju onekligen tuffat på både i år och åren tidigare snabbare än förväntat, inte bromsat in som det har förväntats efter räntehöjningarna och klarade sig relativt bra i den inflationskris som drabbade Sverige hårdare. Så att det är inte samma temperatur överallt. Nej, absolut. Och The Economist, de pratar ju om, jag tror de kallar det för synkroniserad global recession, vad nu det är. De ger ingen vidare definition av det här. Men vad de menar är precis det här du är inne på, liksom en stor jäkla kris helt enkelt, som inte den tekniska termen är. Men de flesta förstår vad man menar.
Och de är väl också lite inne på det som vi var inne på för några avsnitt sedan, alltså avsnitt 65 tror jag det var, så överlevde världsekonomin Trump när vi diskuterade det här om just världsekonomin har blivit ett självspelande piano där det inte spelar någon roll om det är handelskrig eller verkliga krig eller jättehöga räntor, det rullar liksom på ändå. Det är lite det de är inne på också. Mm. Och det gör det ju kan man säga, men det är ju som vi var inne på senaste avsnittet, det är många frågetecken och mycket som kan hända. Vi har en hög grad fortfarande av osäkerhet i den mån vi kan mäta osäkerhet, men jag tror att både om man frågar företag, hushåll och även försöker mäta i termer av liksom medierapportering så är ju graden av osäkerhet förhöjd. Inte så typiskt på finansiella marknader så att det funkar inte helt och hållet där. Men det betyder ju att vi vet ju inte riktigt om de prognoser som just nu ligger för att ekonomin ska tuffa på om de är liksom, hur träffsäkra de är i den här miljön. Men fair enough, det tuffar ju på och prognoser inklusive våra är att det ska rulla på men i något långsammare takt i USA och i Kina nästa år men ändå inte på något sätt i någon typ av något recessionsförlopp. Mm. Nej, man pekar på historiskt låg arbetslöshet i OECD-området som ändå är stort sett till andel av världsekonomin. Tredje kvartalet för företagsvinsterna upp 11%, mer än på 3 år. Och The Economist skriver då att räknar man bort pandemin, ska man göra det? Det kan man diskutera. Så har världsekonomin inte haft vad de kallar en samlad lågkonjunktur, låter obehagligt, på 15 år. Och det här, menar man, har fått konsekvenser för världsekonomin har helt enkelt blivit tjock och ganska mätt ungefär, om man ska tolka den här artikeln. Mm. Och det är inte heller kanske riktigt det man tänker på. Alltså, det finns ju alltid parallella narrativ. Och ett narrativ just nu som ju tycker jag om någonting ökar i styrka, det är ju den här jobblösa tillväxten. Alltså amerikansk ekonomi tuffar på. Och det vet vi inte riktigt för vi har inte data som bekant. Även om det ser ut som att ekonomin eller federala myndigheter är på väg att öppna upp så har vi inte data som är tillgänglig för alla sektorer. Men vi ser också att arbetsmarknaden förefaller svalna. Och det är ju det här AI-temat då som ju både finns på finansiella marknader men också på arbetsmarknaden. Är det så nu att kanske framförallt yngre, nyutexade deltagare på arbetsmarknaden har svårare att hitta jobb på grund av att de ersätts med AI. Ja, då är det ju både innovation och ganska mycket potentiell kreativ förstörelse som vi anar där och då i så fall utan att vi har haft någon recession som har varit drivkraften. Så att det här med fat and happy, det skulle jag inte säga gäller hela ekonomin. Nej. Och framförallt inte alla länder för att i USA har vi ju någonting som stormar fram. Kanske överdrivet, kanske för optimistiskt men det är ju inte på något sätt så att man vilar på gamla lagrar. Nej. Kreativ förstörelse, du har redan nämnt det här begreppet flera gånger. Det är Josef Schumpeter, den gamla österrikiska ekonomen som lyfts fram ibland i dessa sammanhang. Det är den här idén om att saker och ting måste dö för att nya saker ska kunna födas. Och Josef Schumpeter skrev bland annat att lågkonjunkturer av det här skälet inte bara är av ondo. Till och med The Economist erkänner att lågkonjunkturer är väldigt dåliga för väldigt många människor och leder till fattigdom, arbetslöshet, misär och ohälsa. Men de menar ändå att de behövs. Och det är just för den här idén om att dåliga företag måste tvingas gå i konkurs. Kapitalet då röra sig någon annanstans till ny teknik och det nya helt enkelt. En detox. Ja, jag vet inte. Men kreativ förstörelse är inte samma sak som att du ersätter folk med AI och skär därför kostnader. Alltså att skära kostnader på grund av ny teknik är inte samma sak som kreativ förstörelse. Kreativ förstörelse, du måste också investera de pengarna som då i något annat. Antingen i ekonomin i stort eller inom det egna företaget. Det är en ganska viktig distinktion.
Ja, just det, men den skulle ju kunna orsakas av AI. Alltså vi tänker oss kanske framförallt att det är nya företag som kommer vara bättre på att applicera den här tekniken som kräver mindre arbetskraft inom vissa sektorer då som där man ser tydliga skiften mellan de existerande företagen och nya företag. Så det skulle kunna bli ett typiskt kreativ förstörelse-tema. Där är vi ju inte än, men det finns ju definitivt i narrativet. Man skulle till och med kunna säga att det ligger i förväntningar, i alla fall på något implicit sätt i aktiekurser, alltså när det gäller Nvidia och så vidare. Om de här investeringarna ska betala sig, då måste det leda till någon typ av kreativ förstörelse. För annars så har inte det fått den djuplodande konsekvensen för produktiviteten och därmed kan det inte bli avkastning på kapitalet. Nej, för produktiviteten är det huvudsakliga som man klagar på här och liksom anledningen till att man vill ha kreativ förstörelse. Det finns ju i svenskt ekonomiskt tänkande. Rudolf Meidner och Gösta Rehn hade ju teorier kring det här om att ekonomin måste omfamna tekniska strukturomvandlingar för att gamla företag och lågproduktiva sektorer ska dö ut, och sen ska man genom a-kassa och det som kallas för sociala broar i det här ganska klassiskt socialdemokratiska sättet att tänka, få över folk i mer produktiva sektorer, och så ska man få fackföreningsrörelsen att köpa det här genom att förklara för dem att enda sättet att få höjda löner utan att också spä på inflationen är genom att öka produktiviteten, och då måste man ha system som kan omfamna den här förstörelsen i ekonomin. Så att det finns ju det här tänket. Frågan är liksom, är en lågkonjunktur det bästa sättet? The Economist, de ser symptom på den här tjocka och mätta världsekonomin. De skriver om att det är för många managementkonsulter, sociala medier, influerare och kryptohandlare. Är det ett rimligt mått på? Jag tänker, alltså, när ska man vara kritisk mot att det inte sker lågkonjunktur? Ja, men det är ju typiskt när ekonomisk politik förhindrar den och håller uppe olönsamma bolag, alltså typiskt genom att sektorer som egentligen inte längre kan konkurrera i ett specifikt land, de får statligt stöd. Det där kan ju då förhindra den omvandlingsprocess som är på längre sikt i alla fall av godo. De exempel du nämner då, managementkonsulter, influencers, de har ju typiskt inte... Nej. Det är The Economist som nämner det. Jag vill tillägga detta. Ja, det är... alltså att man kan ju sucka över olika yrkeskategorier och tycka att det där är meningslöst, och det har ju alla rätt att göra. Men det är svårt att peka på att de liksom, har just nu något särskilt stöd som gör att de så att säga, finns utan att det finns ekonomisk grund för det. Så att jag tror att man får tänka sig snarare då att vi har ju ekonomisk politik, alltså finanspolitik framförallt, som ju innebär att det är underskott i många länder, vilket ju liksom, då om den skulle normaliseras eller om man skulle balansera underskotten, vilket ju skulle innebära antingen utgiftsnedskärningar eller skattehöjningar, så skulle ju det då tvinga fram någon typ av lågkonjunktur. Det kan man ju argumentera för att alltså är man budgethög så vill man ju ha det så snabbt som möjligt. Sådana finns ju på båda sidor om Atlanten. Jag tycker det är väl liksom där kan man säga, där har man ju någon typ av konstlad konjunktur i och med att man har statsskulder som trendmässigt ökar. Men det är svårt att argumentera för de här andra exemplen som bra. Nej, och det finns många utmärkta managementkonsulter vill jag tillägga. John Legend till exempel. Har du en lista? John Legend var managementkonsult på Boston Consulting Group, tror jag, innan han blev pianist och musiker på heltid. Ed Sheerans fru tror jag är managementkonsult på Deloitte. Citerar mig inte på det. Och det finns fler. Vi återkommer om vi bara har fler managementkonsulter så får vi bättre musik. Ja, precis. Det finns ett samband här. Och apropå samband det där med orsak och verkan inte alltid så lätt. Apropå orsak och verkan. Det finns en argumentation om att de bästa företagen föds under lågkonjunkturer. Och då kan man till exempel klassiskt lyfta fram Apple och Microsoft mitten av 1970-talet. Uber, vissa av de här liksom techbolagen 2008-2009. Det finns ett sånt sätt att argumentera. Stämmer det forskningsmässigt? Tror jag kanske inte. Men
Tror du det ligger någonting i det? Ja, men det är väl så här att man vill gärna ha rena berättelser, vi människor. Och det här är väl ganska orent egentligen. För det är klart att om det är väldigt mycket brist på arbetskraft och framförallt oproduktiva sektorer suger upp kompetent arbetskraft. Alltså man kan tänka sig lågräntemiljö där det är liksom vissa sektorer som egentligen bara gynnas av lågräntemiljö och inte klarar sig i en annan miljö, suger upp, liksom betalar upp höga löner och tar bort den kompetensen från nystartade företag som inte har kapitalet att betala upp. Men återigen, om man tittar på dagens situation så är det ju ändå många som menar att AI och LLM-revolutionen den kommer ha samma impact som internet. Eller större till och med. Ett av de stora teknologisprången i mänsklighetens historia. Och det har ju i så fall skett, jag menar, man kan ju spåra det här tillbaka lång tid förvisso. Men man kan säga att det har ju onekligen blommat ut under rådande konjunktur då, när vi inte haft någon lågkonjunktur. Så att på det sättet så blir man också lite grann svaret skyldig, tycker jag. Att vi får väl se hur det här utvecklas. Det är ju få som säger att det är liksom en fluga, som ju faktiskt någon sa under 90-talets IT-boom. Sen kan man ju diskutera, som vi har gjort, huruvida det är en bubbla eller inte. Men att det får fundamental inverkan på ekonomin verkar de flesta vara överens om, att det är ett stort teknologiskt språng lika så. Och det har ju då skett i den här miljön som inte har startat i en global recession. Ja, precis. Om man tänker just på entreprenörskap, så det är den här idén om att hungriga lejon jagar bättre någonstans. Att folk tar risk när de inte har några andra möjligheter för att det är lågkonjunktur. Väldigt oklart om det stämmer. Jag tror att man kan argumentera för det rakt motsatta. Att när folk har lite mer valmöjligheter och det finns en allmänt positiv stämning i ekonomin och om framtiden, så är man villig att ta mer risk. Däremot finns det faktiskt riktig forskning. Daniel Bajas från Vanderbilt University och Alexander Ljungqvist. Riktig forskning, inte bara Katrin och Claes spekulerar. Daniel Bajas från Vanderbilt University och Alexander Ljungqvist från Handelshögskolan i Stockholm visade att startups som föds under en lågkonjunktur går bättre än de som uppstått under mer normala ekonomiska förutsättningar. Det är till exempel högre sannolikhet att dessa startups börsnoteras. Det tyckte jag var lite intressant, för det kan man ändå tänka sig att det ligger någonting i att om du ändå tvingas starta ett företag eller av någon anledning starta ett företag i en miljö som är väldigt, väldigt tuff på grund av olika saker som en lågkonjunktur innebär. Att du då bygger på många sätt ett företag som kan hålla bättre och längre. Det kan jag tänka mig att det ligger någonting i. Ja, men det blir nästan lite selection bias, eller så att säga, det är ju som du säger, det är svårt att få kapital i en sån miljö, så att man rensas ut ännu tidigare än i en miljö som är bubblig då, där, som det var under slutet på förra decenniet. Eller för den delen i början av pandemin, alltså inte precis i början, men när det var liksom, när det var en sån hype kring allting som var tech. Så är det väldigt lätt att få ett kapital, och då får ju även dåliga idéer kapital. Så det känns logiskt att när kapitalet är mer grinigt så kommer då man sortera bort dåliga aktörer på ett tidigt stadium. Och där skulle man kanske kunna säga att de senaste åren har det kanske räckt med att stå framför ett datacenter och säga vackra ord om AI för att kapitalet bara ska kastas över dig, och att det kanske inte är så bra då. Men absolut, AI-boomen är väl ett exempel på att det kommer vara många som sorteras bort under resans väg. En argumentation som jag dock köper i den här The Economist-artikeln är det här med att ju längre vi väntar, och nu har vi väntat i 15 år på den här globala stora lågkonjunkturen, desto längre vi väntar, desto värre kommer krisen bli när den väl kommer. Det tycker jag att det kan lägga någonting i. Vad tror du om det, Claes? Ja, men det bygger ju på att det byggs upp förväntningar på att det inte finns kriser, och minnet är kort, och sen glömmer alla som är agerande i ekonomin att det finns kris, och så försvinner det. Och det kan man säga, det var ju lite förväntningarna i samband med räntehöjningarna eller i samband med inflationskrisen, att nu har vi haft låga räntor så pass länge att det borde leda att någonting borde på allvar gå sönder i
i den globala ekonomin. Och överraskningen har ju varit att det inte blev så. Det är naturligtvis bolag som har gått i konken och vissa sektorer som tagit mer stryk än andra. Men på det hela taget så var ju global ekonomi mer robust än förväntat. Trots då ett decennium, egentligen ända sedan förra globala recessionen, då har det varit lågräntemiljö. Så att jag kan hålla med om det i princip, men det här borde varit ett sådant exempel där man inte skulle klara av den typen av omställning till mer normala räntor. För där klagade ju många på att just de här högre räntorna inte ledde till den här reningen eller detoxen i ekonomin som många då menar behövs med jämna mellanrum. Till exempel det som kallas för zombieföretag, alltså företag som inte har varit lönsamma på jättelänge och kanske aldrig kommer att bli lönsamma, men som ändå tuffar på lite sådär halvdöda, om det så är på börsen eller inte på börsen, och bankerna vill hellre fortsätta låna ut lite av gammal vana. Det där är ju, ingen vill ha massa zombier i ekonomin, och då tänker man sig att till exempel mycket högre räntor eller då den här rejäla lågkonjunkturen som The Economist vill ska se till att de här zombierna försvinner. Och en sån rörelse har vi inte heller haft de senaste åren. Nej. Så, men att det blir värre om det har tagit lång tid, det är ju det här resonemanget att finansmarknaden glömmer till exempel bort att kurvor kan peka neråt, och man tar för mycket risk för att man tror att det inte kommer gå dåligt, för det har aldrig gått dåligt. Så det skulle då kunna göra att det här blir ännu mer uppblåst, och sen när det faller ihop 30% av amerikanska hushåll nu har tillgångar exponerade mot aktiemarknaden. Det gör att om det spricker där, vilket många menar att det kommer göra, vad vet jag, så kommer det få större effekt i den reella ekonomin. Och så det du har varit inne på, statsskulderna, om man då har försökt försäkra sig mot de här lågkonjunkturerna genom att bygga upp stora statliga underskott, så blir det i sig ett problem som kan förvärra en kris. För att när krisen väl kommer, då vill du ha lite sparat krut i ladorna att använda. Och det har du inte om du har i 15 år på olika sätt med en allt större och mer uppblåst stat försökt försäkra dig mot vad som då hade varit, enligt det här sättet att resonera, normala svängningar i ekonomin, liksom lågkonjunkturer som man har förhindrat artificiellt. Och då kommer då det här reningsbadet och blir mycket värre än man tror. Håller du med, Claes? Ja, men det finns ju argument för det åtminstone. Men man ska inte gå så långt som att hela världsekonomin är en zombie. Nej. Tvärtom. Tvärtom, precis. Nej, jag håller med. Det här är hård vinkling. Det mest sannolika. För framtiden är oviss, men vi har nog en produktivitetsboom framför oss. Långt ifrån zombie. Ja, långt ifrån zombie. Nej, och framförallt, jag tror att det finns en anledning... Efter decennier av... Ända sedan finanskrisen har ju produktivitetstillväxten varit oväntat svag. Svagare än den tidigare trenden. Och de där trenderna är ju... Jag menar, det kan ju såklart fortsätta, men jag har ju mina hästar med på att det kommer ta fart igen. Och det finns en anledning till att just den här idén om att man behöver krig lite då och då är så tragiskt just kopplat till första världskriget, att den bidrog till att man alldeles för naivt gick in i den här masskatastrofen. Och jag tror att det är väl ungefär också ett lika destruktivt sätt att tänka kring ekonomi faktiskt. Det blir sådär lite magiskt tänkande, vilket vi ofta håller på med i ekonomiska diskussioner, men det behövs rening, det behövs detox. Ja, och man ska ju precis, och då ska man ju bara lägga till såna här andra inte oviktiga poänger, att i lågkonjunktur så ökar populism typiskt, och det är onekligen då den djupaste av lågkonjunkturer. Depressionen under 30-talet var ju en viktig pusselbit till hela andra världskriget. Det ökar ju inkomstskillnader typiskt också under lågkonjunktur, så det finns ett antal saker som vi absolut inte vill ha, som då ska man vara ganska säker på att det här är medicinen som botar någon typ av sjuka för att man ska vilja framkalla det.
Precis, och man kanske kan se det här som ett tecken i sig på att det har varit väldigt länge sedan vi hade en rejäl lågkonjunktur, att man ens kan skriva den här typen av artiklar när man efterfrågar en lågkonjunktur, för att man har glömt hur hemskt det faktiskt är. Och en sista grej på det här temat, jag tycker också att allt det här är ganska taskigt mot världens ekonomer och finansreglerare och faktiskt den ekonomiska politiken som område. För att vi har faktiskt, skulle jag säga, blivit mycket bättre på att hantera ekonomin och kan därför hantera kriser när de kommer, undvika den här typen av katastrofscenarier. Och ska vi inte få lite cred för det, tycker jag. Alltså, just de orden tror jag påminner ganska mycket hur man resonerar före finanskrisen faktiskt. Ja, i och för sig. Då hade man ju också en idé om att man liksom, nu har vi löst det. Vi behöver inte kriser längre. Nej. Så att det kan vara sådär famous last words. Ja, du får spela upp det i så fall. Men nu byter vi ämne. Klimatmötet COP30 pågår just nu i Brasilien. Hela klimatfrågan har åkt ner på dagordningen onekligen, vilket du gillar att påpeka, Claes. Men det är viktigt att prata om ändå, för att apropå var nästa kris kan komma ifrån så är ju klimatrisker Jag gillar inte att påpeka det. Det är väl ett konstaterande kanske. Ja, men det är ett konstaterande som du gillar att göra, tycker jag. Vi kan bråka om det en annan gång. Gillar att konstatera fakta. Precis, det är det här jag menar. Det handlar om tonläge som vi pratade om i förra avsnittet. Tonläge just nu är problematiskt. Ja. Klimatrisker är ju faktiskt ändå något som hade kunnat överraska med att orsaka nästa finanskris. Det är alltså inte bara så att Arktis smälter och vi förstör den enda planet som vi någonsin har kallat för vårt hem, utan det kan också påverka börsen. Lyssnar du då, Claes? Jag lyssnar. Om det kan påverka börsen. Jag lyssnar oavsett. Precis. Nej, men bara för att... Vi har påverkat börsen jättemycket. Det var ju en enorm boom i gröna aktier. Allting som var grönt under pandemin. Absolut. Men det kan påverka börsen åt andra hållet också. Och jag tycker att vi ska prata lite kort här ändå, eftersom det är klimattoppmöte just nu, om hur... till exempel värdelösa tillgångar, så kallade stranded assets, är ju en teori om hur klimatkrisen kan orsaka nästa finanskris. Alltså fossila tillgångar kommer tappa i värde om du inte kan pumpa olja ur marken, antingen för att politikerna har förbjudit dig eller för att det är massa extremväder överallt som gör att det här är liksom omöjligt. Vad är då ditt oljefält värt? Då kommer värdet på det behöva skrivas ner väldigt mycket. Det här är ju klassiskt finanskristerritorium när något plötsligt måste prissättas helt annorlunda. Det skulle kunna vara en sån risk. Claes? Absolut, och det är väl ändå så, får man säga, att när det gäller liksom den regulatoriska risken, för det kan ju vara som du säger att man förbjuder användandet av fossila bränslen, så tror jag ändå att man får säga att den risken har minskat, i alla fall i närtid. Att det var ju mycket sånt på tapeten för några år sedan, och nu har man ju backat från den typen av i alla fall snabb förändrad lagstiftning. Så att jag tror att den liksom fundamentala risken är ju opåverkad. Precis. Det finns massa olja som, om vi bränner den, orsakar en temperaturhöjning som vi inte kan leva med utan att det påverkar, om vi bara ska hålla oss till ekonomin på väldigt fundamentala sätt. Vad blir då värdet på den här oljan och på att inte bränna den här oljan? Företagsvärderingar som bygger på en visst värde på de här fossila tillgångarna. Hur ska de skrivas ner? Vad innebär det för ekonomin i stort? Det är en grej. Ett annat håll som den här gröna svanen, som det ibland kallas för, kan komma från är ju på försäkringssidan. Kalifornien till exempel är ett område med väldigt dyra hus. Blir det omöjligt att försäkra de här husen får det konsekvenser för värdet på de här husen som kan behöva skrivas ner. Man kan också tänka sig att stora försäkringsbolag går i konkurs på grund av att väderriskerna blir annorlunda och du får någon stor katastrof som är koncentrerad till ett visst område. Och att man måste betala ut så mycket till de som är drabbade att försäkringsbolaget inte klarar sig, och det här skulle kunna leda till finansiell risk. Ja eller nej, Claes? Grön svan? Absolut.
Ja, nej, men den är ju... Den har ju diskuterats faktiskt i ett antal år och den poppar ju upp. Sen har det inte blivit något dominoförlopp av det än så länge. Men den är ju närvarande. Absolut, och här pågår ju också finansiell innovation. Vi gillar ju roliga namn på obligationer. Cat bonds, alltså katastrofobligationer. Ett roligt ord som man kan säga. Men det är en seriös risk som de existerar för att försöka hantera. Så det där är en stor finansiell fråga. Det är bara det här jag försöker argumentera för, Claes. Att klimatkrisen är en finansiell fråga. Absolut, vi ska inte glömma bort den. Den finns hela tiden i bakgrunden. Mer i bakgrunden än framgrunden just nu, men det tar klimatet inte någon hänsyn till, kan man säga. Nej, tack. Och den sista risken här, eller den stora risken, handlar om mer för centralbankspolitiken. Centralbankerna tänker ju väldigt mycket på klimatet just nu. Det är ju inte så konstigt. Och då tänker man sig att värmebölja slår ut elnätet i Europa. All logistik i Tyskland faller samman på grund av någon översvämning. Vad gör ECB då? Det sitter Europeiska centralbanken faktiskt och funderar på. För det blir en situation när inflationen trycks upp eftersom energin blir dyrare och matpriserna kan man tänka sig kanske för att det inte går att få fram någon mat eftersom kontinenten är översvämmad. Men samtidigt har man då slagit ut industrin, så du har också ett tillväxtproblem. Vad gör du då, Claes? Höjer du eller sänker räntan? Ja, men det där är ju en mardröm för centralbanker att hamna i någon typ av stagflationsscenario som det ju blir ekonomiskt då. Det vill säga att man får en situation där man kan få stigande arbetslöshet och samtidigt hög inflation. Och den vill man inte hamna i. Man håller tummarna till att börja med. Erik Thedéen sa till mig här om året att gällande saker och ting som kan kräva att man måste tänka om kring det finanspolitiska ramverket i Sverige, så tänker han på klimatriskerna som en väldigt stor sådan. Det tyckte jag var intressant. Ja, gröna svanar kan alltså komma och det kan bli dåligt. För den som likt The Economist längtar efter en rejäl lågkonjunktur så kan man också hoppas på en riktig naturkatastrof. Ja, precis. Det finns många håll som den här lågkonjunkturen och detoxen kan komma. Nu är det dags för veckans lista. Förra veckan, Claes, luftade du en idiotisk teori som i och för sig inte var din egen. Kommer du ihåg vad du sa? Nej. Du sa att det är ingen bubbla om folk pratar om det som en bubbla. Apropå AI. Och man får ju inte glömma bort då att det var ju många som sa både för finanskrisen som vi pratade om men också för IT-kraschen att det här är att det var orimliga värderingar på bolag och för finanskrisen var det för lite riskprisat i marknaden och sådär. Så att det är alltid, det är snarare så här, det är alltid någon som säger att det är bubbla någonstans. Så att i så fall så finns det aldrig bubblor. Ja, okej. Claes har lanserat ytterligare en fantastisk teori den här veckan. En motsatt teori. En motsatt teori, precis. Men sen förra veckan så har ju allt fler faktiskt börjat prata om AI-investeringarna just nu som en bubbla. Financial Times skrev det här. Alla pratar om bubbla. Vilket då enligt din teori från förra veckan skulle bevisa att det inte är en bubbla. Men det för oss in på vad som är veckans lista som jag har kallat för Säg bubbla utan att säga bubbla. Topp 3 mest absurda AI-projekten just nu. Låt höra. Plats nummer 3, säg bubbla utan att säga bubbla. Techjättarna blir kärnkraftsbolag. Jag tänker då på Microsoft som försöker återstarta en nedlagd kärnreaktor vid 3 Mile Island i USA. Amazon har köpt mark nära ett kärnkraftverk i Pennsylvania. AI behöver energi, de ska få det genom kärnkraft. Om det här slutar i en rejäl jäkla krasch så är det precis den här typen av saker som man kommer att komma ihåg. Eller hur? Ja, alltså
tittar man på kampen här mellan USA och Kina så har ju Kina, de flesta gör bedömningen att USA ligger fortfarande lite i framkant när det gäller själva teknologin då, AI-teknologin. Men Kina har ju gått om USA när det gäller att ställa energi till förfogande. Och det tror jag att man, oavsett vad man tycker just om det här förloppet när det gäller AI, så är nog de flesta överens om att mer energi kommer behövas. Och Kina har ju dessutom flyttat fram positionerna när det gäller att producera den då med icke-fossila bränslen. Så att det må hända att just de här bolagen kommer få betala för den investeringen, alltså betalas ut. Att inte de pengarna betalas tillbaka, men jag tror det sätter ju ljuset på behovet av att flytta fram positionerna när det gäller energiproduktion i både Europa och USA. Det är ett bra argument tycker jag. Det är inte en bubbla för det är så mycket geopolitik i det här. Det köper jag. Ja, det skulle jag säga. Att det är egentligen så att det har varit lite yrvaket när det gäller energi. Plats nummer 2, veckans lista, säg bubbla utan att säga bubbla. Elon Musks superdatorkluster i Tennessee. Hans bolag, Musks bolag XAI, bygger ett kluster som redan närmar sig 100 000 Nvidia, H100-kretsar. Alltså det är 10 miljarder dollar i kisel under ett tak där någonstans nära Memphis. Vad skulle Elvis tycka om det här? Claes Molén. Ja, jag försöker komma på någon rolig titel som skulle vara passande. Love me tender. Nej. Jag vet inte riktigt vad han skulle säga. Nej, men det där men är väl det absurt inte... eller är det rimligt? Eller är det här, är det här går bubbla inte... utan bubbla? Nej, men alltså om man ska liksom hitta bubblor, så jag tycker inte det där är bra exempel på bubblor, för att det är ju liksom ny teknik som där det krävs enorma muskler för att vara världsledande. Det sa man om järnvägarna på 1800-talet också. Och det absolut. Det betyder inte att järnvägarna inte var framtiden, men det var jäkligt många som fick betala ett högt pris för investeringar som inte betalade ut sig sen. Så man kan ju säga att det är några saker som vi nästan vet, baserat i alla fall på historien, det är att alla kommer inte vara vinnare. Och de som inte är vinnare i ett sånt här race kan bli stora förlorare. Men det är ju rimligt, och inte minst sådana som Elon Musk som ju alltid satsar allt på ett kort, kan man säga. Han går ju alltid all in. Så är det ju helt rimligt, om man vill vara med i racet så går det ju inte att satsa halvhjärtat, för då är man garanterat en förlorare. Jag tycker du är bra på att skjuta ner mina exempel den här veckan. Den första sköt du ner för att nej, det är inte bubbla, det är geopolitik. Den här skjuter du ner för du säger det är inte bubbla, det är Elon Musks personlighet. Jag är beredd att köpa det argumentet också faktiskt, Claes. Låt höra om du kan skjuta ner den nummer 1 då. Nummer 1. Plats nummer 1. Veckans lista, säg bubbla utan att säga bubbla. Stargate, Microsoft och OpenAIs och några andras superdator. Man behöver några andra, för den kostar 100 miljarder dollar. 5 gånger dyrare än den internationella rymdstationen och förväntas kräva el motsvarande ett medelstort europeiskt land. Frågan är vilket. Ska vara klar runt 2028. Är det här singulariteten som då kommer uppstå, eller är det säg bubbla utan att säga bubbla? Ja, nej, men det är väl egentligen samma resonemang som på nummer 2 där. Att det är den här typen av satsningar som antagligen behövs om man ska vara med och tävla. Man kan väl säga då att Sam Altman, alltså grundaren av OpenAI, han var ju med i en intervju, jag vet inte om du såg den, som ju möjligtvis var en del i det här, lite när det har skakat till techaktier, där han fick frågan om liksom, med den intäkt som de har, det är ju inte ett publikbolag så vi vet ju inte riktigt hur intäktsströmmen ser ut. Men att om det är liksom en intäkt på någonstans liksom 10-15 miljarder dollar som gör de investeringar som de, under ett antal år som de planerar för 1000 miljarder, är de två liksom, är det en rimlig relation mellan de två? Då surade han till rejält. How can a company with 13 billion in revenues make 1.4 trillion of spend commitments? And you've heard the criticism, First Sam. of all, we're doing well more revenue than that. Second of all, Brad, if you want to sell your shares, I'll find you a buyer. I just, enough. Han brukar ju inte tappa ansiktet, och det är sånt där som möjligtvis liksom när man tittar tillbaka kan vara just det, men det där är ju en varningsklocka, att man känner sig pressad när det gäller de faktiska siffrorna.
Och sen så finns det ju massor med förklaringar till de siffrorna och de är som sagt inte helt publika. Men det finns ju onekligen frågetecken kring hur snabbt ska de här pengarna betalas, alltså ska man få avkastning på de här pengarna. Och man kan ju till och med hitta nu är jag inte längre inne på att skjuta ner din punkt där. Ja, men man kan ju säga att det finns ju möjligtvis liksom en motsättning här mellan värderingen på AI, om vi kallar det så, liksom det som smittar techbolagen, inte minst Nvidia, men även såklart också OpenAIs värdering. Den jämfört med de förväntningarna som finns på BNP-tillväxt och kanske framförallt produktivitetstillväxt. Nu gör ju ekonomer inte typiskt liksom antagandet att produktiviteten ska röra sig i någon särskild riktning, alltså tillväxten, utan man tänker att den kommer att vara relativt stabil. Men om det är som ekonomer tror, produktivitetstillväxten ligger och slår här kring de nivåerna vi haft de senaste åren, ja, då är det väl kanske så att AI-aktier är övervärderade. Å andra sidan, är de inte övervärderade, ja, då måste det ju resultera i en ganska stor transformation i ekonomin när den här kapaciteten ska utnyttjas. Och sen är det en timingfråga, hur när måste det här ske exakt? Det har jag inte svar på, men jag tror att det finns en lite motsättning här om man vill försöka hitta det. Ja, så att om jag tolkar dig rätt, det bästa sättet att säga bubbla utan att säga bubbla är inte någon av mina punkter eller exempel, utan det är att titta på Sam Altmans ton och ansiktsuttryck i den här intervjun. Är det vad du säger? Det är i alla fall någonting som blinkar lite, kanske inte rött, men liksom ljusrosa. Precis. Och de som önskar sig en lågkonjunktur som The Economist kan förstås också finna tröst kanske i Sam Altmans ansiktsuttryck där. Men nu ska vi säga hej då utan att säga hej då, höll jag på att säga. Men vi närmar oss slutet av detta avsnitt av Världsekonomin. För den som vill lyssna på andra poddar om ekonomi kan vi varmt rekommendera vår systerpodd Börssurr med Henrik Mittelman och Gabriel Mellqvist som handlar mer om aktier om man gillar sådant. Men vi är färdiga för den här veckan och tack och hej från oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.